vilken person som kommer att gå upp i semifinalen. Vi kommer att göra den rapp idag. Den som vinner får köra semifinalen. Det är en ruckigt bra start på Jesper Sundström. Han var banne mig på klockan så det höll. Sedan har vi fyra bilar som krogar upp. Pierre Åberg ställer sig på tvären. Och de skyver nog han i 2 kilometer. Pierre Åberg på andra platsen och Robin Edoff. Och då har han ju ett försprång som heter duga där framme. Jesper Sundström i ledningen. På andra platsen ska vi försöka reda ut den. Och det är Robin Edoff. Sedan är det Mikael Johansson Kinda på tredje platsen. Rickard Klingstedt på fjärde plats. Sedan Pierre Åberg på femte platsen. Och Johan Westlund på sjätte platsen då. Försöker att ta sig om Mikael Johansson. Provar alla tricks han har i boken men kommer inte riktigt att prova ytterkanten. Och nyper han in på innerkanten igen då. Men där är han beredd, Mikael Johansson. Han stänger alla luckor som går. Rickard Klingstedt är lite frustrerad där bakom. Han vill ju köra fortare än vad Mikael Johansson gör. Men nu drar han på lite då. Mikael Johansson om tredje platsen. Och då får Klingstedt jobba. Kommer attacken på ytterkanten. Och då rakar han på landslinjen. Västlund har kastat in handduken att köra ner för spikertornet. Jesper Sundström ut på andra varvet och så tar han ner. Men Edoff knappar in. Robin Edoff, han tar in meter för meter på Jesper Sundström. Klingstedt har kommit förbi och kommer upp på tredjeplatsen. Då är det Pierre Åberg som är uppe och matar på Mikael Johansson från Kinda där bakom. Kommer attacken då Pierre Åberg på innekanterna när han får backa tillbaka. Ja, då är det fortfarande Jesper Sundström med Robin Edoff på andra platsen. Och han har ett bra försprång fortfarande Jesper Sundström. Och han har utgått sitt fjärde varv här nu då. Rickard Klingstedt på tredje platsen. Han har haft det knappt de två där fram i ledningen. Ja, det ska nog inte kunna gå och hämta in det. Våtsam fight om fjärde platsen mellan Mikael Johansson och Pierre Åberg. Åberg hänger i sidan på Mikael Johansson. Men Mikael Johansson är klar efter Kinda. Fjärdeplatsen som det ser ut nu. Uppe i ledningen så är det fortfarande då Jesper Sundström före Edoff. Kommer ryka lite grann om Edoff bil. Han får lite problem med bilen och går rakt fram. Då tappar han andra platsen och Robin Edoff. SMK Motala förare blir stående. Och då tar han över bilen där också. Fortfarande våldsam kamp om nu då tredje platsen istället. Mellan Pierre Åberg och Mikael Johansson. Vi hänger ut en varning till bil nummer 97. Det är Pierre Åberg som drar på sig en varning då. Sladdar han på sig lite för mycket och kommer Mikael Johansson och får ett par meter där. Fortfarande Jesper Sundström. Det är nog en ganska klar seger för Jesper Sundström i denna D-finalen om bara materialet håller. Vi koncentrerar oss på tredje platsen istället. Det är där vi har fighten. Pierre Öberg försöker allt han kan. Mikael Johansson, han bara stänger och stänger och klickar in i kanten där allt han kan. Nu går de ut på gulflaggen också. Då är det omkörningsförbud. Fortfarande Rickard Klingstedt på andra platsen. Det är fighten där bakom. På tredjeplatsen vill se de bjuder upp till dans och sjunger om det i grejerna. Nu går de ut på sista varvet då. Mikael Johansson fortfarande på tredjeplatsen. Nu kommer Åberg att pröva på ytterkant och göra en nytt rycka då. Nyper in på insidan där. Visst är det så med Mikael Johansson, han är förberedd. Han har varit med om den förut. Han håller fortfarande tredjeplatsen. Då ska vi se om Åberg har några mer kort i sin lek. Samtidigt som vi gratulerar segraren till C-finalen. Det blir Jesper Sundström. På en andra plats står Rickard Klingstedt. Tredje platsen är fortfarande oviss just nu. Mikael Johansson i frön får skinda med Pierre Åberg. Prova på innerkanten en sista gång då. Men det är för stort det där skåpet framför sig. Det kommer nog bli Mikael Johansson som tar tredje platsen i D-finalen. Visst är det så. Grattis Mikael Johansson. På fjärde plats då, Pierre Åberg, femte platsen ger vi till Robin Edoff som blir stående i vallen. Och sjätte platsen då till Johan Westlund ifrån Mälaröarnas MK.